Ramírez. Då har vi tredje och fjärde platsen klara. Vi kan ta ett djup och se det ganska många fler så är det kommande konsisteringar. Spännande att se vad det här blir för minst. I märktar. Ja, de har mycket flygelar. Faktiskt riktigt bra sortiment och de har en ägg i branschen också. Verkligen. Okej, nu är det för Rösta. Det är lugnt, jag är klar. Och alla ni som har spadar håller upp dem. För nu börjar vi närma oss prispallen. Vi ropar in finalisterna i dag, Fels. Challenge! To oni nie, dzisiaj wybierają tych? Zawsze były one wybierane chyba, albo może... padało. Może tak, że padało. Jeep. Oni wybierali za piątek. Po paradzie. Tak. Grand Wagoner. Det är så här, Emil, att vi måste komma ihåg att han som har rollen, han är trollkar. Så allt kan hända. Okej. Då ska vi se. Vi kan inte rösta här. Kadilla. Hoppa upp på flaket och parta lite. Jag försöker instruera förarna, det är inte enkelt. Instruera personalen, det är inte enkelt. Och instruera er som jobbar med rösten, det är inte enkelt. Jag sa det att vi behöver inte rösta här. Skitsamma, vi röstar nog. Och så kan vi ha en dansång nu också då. Hela publiken, dansa om ni vill! Europe! Jajamän! Då har jag bara sett det. No ten to tu ewidentnie nie pasuje. 6,2 litra. Góry, kolejne. Stort grattis! Det är så tufft, det är så hårt, det är så grymt. A teraz? Elektryczny Mustang. To jest jakaś profanacja w ogóle tego zlotu. On w ogóle tu nie powinien wjeżdżać. Czy on tu w ogóle nie powinien wjeżdżać? Elektrycznym. Co za opcja. No. Jonas ska väl ha en liten applåd också som har varit med och byggt på ett hörn. Det tycker jag. Applådera er själva. Jag gjorde ett kanonjobb. Men nästan följt andra instruktioner. Jag ska väl berätta en sak till också. Policyjny. O, tutaj Forcie, chyba cywilny. Jag måste fråga, vems bil är det här? Det kan vara lite grått.
No więc zginie. Tak for us här. Vi får rösta Tego widziałeś? Zestaw na tylnej kanapie? O, tu może będzie lepiej widać. Po co komu majba? Nie? Fire Chief. Konkursowy też jeździł wczoraj w paradzie. Teraz będzie też padał. No właśnie. Plastikowa korweta. Nie, no ładna, no ale plastikowa. Plastikowa, nowoczesna. Przede wszystkim. No. Mustang plastikowy. O, tu jest korweta. Zaraz tam podejdę. Challenger. Ale te felgi to jej nie pasują. Za cholerę. To nie to. Korweta ładna. Cadillac. Leży na ziemi. Proszę, jaki wydłużony. O, Volvo. Ale flaki inne wypapalane? A jak? Nie, to są wołowiaczą widać na tej.
też lalkę mają tam, się bawią dziewczyny. O Boże, co on tu robi? To są krążowniki. Turbo. Kompresor. To jest dźwięk. Ten ma lacze. To są lacze, nie? Skubaniec. Dziesięć 7 cali. Heavy duty.